Hej alla! Och välkomna till avsnitt 2 av vår julserie. Mm. Vad ska vi göra då? Idag ska vi göra om det vi gjorde förra året, nämligen baka pepparkakshus. Bygga pepparkakshus. Och som ni kanske minns så gick det inte så jättebra för mig. Ni kan kolla en länk i beskrivningen när vi byggde huset förra året. Då gick ju mitt sönder. Så i år har vi ett extra ifall mitt vill gå sönder igen. Och som vanligt så ska ni rösta på vems hus som är finast. Mm. Och i år ska jag fan vinna. Ja, och den här gången så har vi följt ert råd att ta det här med smält socker. Men det tjocknar ju så jäkla snabbt. Så det var därför vi inte använde det sist. Men vi får väl testa den nu för er skull. Mm, vi får se hur det går. Mm. Och ser ni, nu börjar mitt skägg ta sig rejält. Vad tycker ni om mig i så här grovt skägg? De flesta har faktiskt sagt att det är snyggt, det är jättesjukt. Jag trivs inte i det för det kliar. Och sen nu om en vecka max så kommer det börja flytta in flugor. Så fort det är tillräckligt tjockt att man inte ser huden, det är då de flyttar in. Vi har i alla fall riggat upp här med en massa vit choklad och kokos, marshmallows, karamellfärg och massa socker. Vad är det här? Socker? Ingen aning. Något man har på tårtor. Dekorationspärlor. Ja, och massa godis och allt möjligt. Holka stänger! Oj, nu. Ja, men då ska vi köra igång då. Så ja, det måste jag göra. Så då säger jag, Klara. Är du på tid? Ja, det är det. Aha. Nej, det är det inte. Nej. Klara, ja men vi, du får inte börja förrän jag säger det. Klara, färdiga, Sven. Nej, du. Klara, färdiga, gås. Klara, färdiga, gå. Ska vi se. Ja, hoppas du tar sönder ditt nu och sen tar sönder andra också. Nej, varför sitter du och hoppas men på sånt här? Men för att du gör allting så snabbt. Det är juletider och sen sitter du och hoppas att mitt ska gå sönder. Hur snällt är det? Du är inte så försiktig. Det handlar inte om att vara försiktig. Det handlar om att kunna göra det här bra. Minns du nu hur man ska göra? Det minns typ inte jag. Om jag minns, det här kan jag sitta i ryggraden och bygga pepparkakshus. Det här luktade så gott. Vad tror ni jag har gjort hela det här jävla året för att kunna slå Jonna nu? Det är ändå det jag har gjort. Min var trasig. Nej, försök inte det. Jo, min var trasig. Var den där? Mm. Men det lagar jag alltså det. Ja, nu ska du låta så jävla duktig som någon jävla Martha Stewart här och bygga ihop allt. Eller arkitekt. Men shit, det är ju som jävla spindeltrådar överallt nu. Här. Men det är inte jävla mycket när man kletar. Det är ju fan som att måla väggarna med flänshost alltså. Jocke. Ja men det är ju fan som det är alltså. Alltså vad fan är det här för jävla skit? Det här går ju fan inte att måla med. Men du ska ju inte måla. Nej men fan det går ju inte att bygga med det här. Men det är ju för att den har stelnat. Det är fan som att täta väggarna med sperma alltså. Men alltså... Ja men det blir ju som det. Det är juletider och sitter du och håller på så där. Ja men det här går ju inte. Jag går på kristyren istället och tätar med. För det här går ju inte att limma med. Let it snow, let it snow, let it snow. I år är jag på hugget kan jag säga. Är det på hugget? Mm. Men alltså jag fattar inte det. Mitt har ju redan sten, vad fan. Aj som fan. Nu måste jag avkakla den här. Alltså det här går... Nej! I år är det din tur. Så där går det. Den som sa att vi skulle ha socker. Die motherfucking die motherfucking die. Var det så du menade typ? Ja ungefär så. Du tog nästan ja, sockret var ingen höjdare. Jag håller på att ta bort osockrören här nu. Alltså what the fuck är det här nu då? Ja nu titta. Nu hör man Jonas riktiga toner. Är du avundsjuk för att det går så jävligt bra för mig nu? Du har väl inte kommit så mycket längre än vad jag har gjort? Nej, inte än. Du ser ju flowet jag har. Det går att äta det i alla fall. Det går ju inte att göra med målarfärg. Om det hette Kristina istället, då skulle det kunna vara Keio på tub. Mm. Nej men vad fan så vippar det jag håller på. Jag måste äta bort. Innan jag kan fortsätta. Jo men jag är ganska nöjd hittill. Jag orkar inte.
Men du, lugn nu. Men varför? Varenda jävla år? Hur länge ska den här jävla... Hur länge ska den här oturen hålla? Och nu kladdar det överallt också. Åh, herregud. Vad är det här? I år, baby. I år är det mitt år. Är det? Mm, i år är det mitt pepparkakshusår. Ska vi inte bara skita i det här istället? Nej. Försök inte det. Bara för att det går bra för mig nu. Titta, titta. Nu har jag något jävligt bra. Vad fan, varför lossnar den här nu då? Fan! Jävla pisshus! Japp. Det är fan som att bygga ett jävla utedass alltså. Gud vad du svär. Det är juletid, det säger du, och så bara sitter du och svär. Du kommer ju inte få några julklappar. Ja, men tomten har svär fan mest av alla. Nej, det gör, jo, det gör han faktiskt. Nej, det gör. Du känner inte ens honom. Jo, det gör. Du har inte varit snäll ett enda jävla år, så du har inte ens träffat tomten. Men det är konstigt att du sa att jag har varit snäll i år då. Ja, i år kanske du träffar honom, men inte något annat år så har du inte träffat honom, Jonna Lundell. Du har inte ens varit i närheten. Du har varit en sån där som har legat direkt till den elaka listan. Har du vaknat på fel sida idag? Man kan tro det. Man kan tro det. Mm. Kolla på det här. En fucking husgrund. Årets bästa jävla husgrund. Det här jävla huset hade vem som helst velat köpa. Men gud vad du svär. Svär jag ännu mer. Det är helt sjukt alltså. Det här går inte så bra för mig i alla fall. Men vad fan, nu sitter ju den här fast här. Ja, den där får du nog inte bort nu. Vad ska jag limma med då? Här kan du styra den. Men det går ju inte. Du ser, det går skitbra det här. För dig ja, men vad ska jag limma med som går bra för mig? Det var ungefär vid den här tidpunkten det gick åt helvete förra året. Det var här taket började lossna och sen bara föll huset ihop likt ett korthus. Men i år är jag förberedd. Nej, nu lossnar det igen. Jag var inte förberedd. Det är som Illidan Stormrage säger på World of Warcraft. You are not prepared. Kan inte jag få pynta halva ditt hus? Går det inte bra för dig? Nej. Mitt lossnar lite då och då, men det känns ändå att det börjar kega ihop sig. Att det börjar sitta. Inte mitt alltså. Nu lossnar taket lite och... Nu är mitt gått sönder ännu mer. Vad händer nu? Tappar du en del också? På golvet? Man brukar ju säga att de dåliga människorna behöver två hus. Men alltså, varför är du så jävla elak idag? Jag är lite kaxig. Riktigt dryg alltså. Är det så den här tonen när det går bra för mig alltså, nej, och dåligt för dig? Den där här tonen, jag har inte sagt något elak om dig. Jämt när det går dåligt sitter du och mobbar mig. Men vad fan, vad är det här nu då? Jag trodde jag hade ju tätat bra här nu. Ja, men vad fan, nu är det ju rena jävla soppan igen. Alltså är det här någon jävla tålamod-challenge att bygga pepparkakshus eller? Nu är det snö på taket. Nu är det snö på taket. Nu ser det ut som någon har kastat ägg på taket istället. Men hur tänkte du där? Jag tänkte nog inte så jättemycket. Det är ju det här du ska hälla på först. Ja. Nej, baby, den vippar ju. Oj. Den har blivit helt sned nu. Har den där? Ja. Oj. Så. Det fick jag. Så. Nu jävlar är det snöat över natt i alla fall. Det går inte så bra för mig här nu alltså. Men ja, så gick den sönder också då. Tog du sönder den till nu? Ja. I år eller du istället? Ja. Med tanke på att jag har haft otur hela jävla det här året och blivit sjuk och sen har jag fått det och sen har jag fått det och sen har jag fått det, så blir jag inte direkt förvånad. Jag tror det är faktiskt karma som har tagit dig. Och när jag sa det sist så sa du, nej baby, du har varit jättesnäll. Vad har jag nu? Nej. Jag rörde inte ens huset. Jag rörde inte. Alltså vad fan, är det något jävla spöke eller? Jag rörde inte ens huset. Du kanske hade för mycket klet på det. Så det var tungt? Mm. Nej, alltså klet i väggarna. Varenda... Varenda jävla... Eller så hade vi kunnat laga det. All right. Psycho!
Varenda jävla år! Varför kan jag inte få ett jävla färdigt jävla pepparkakshus som jag kan göra? Jag blir så jävla ledsen på riktigt alltså. Och det här året ska jag inte lova, för jag kommer ändå aldrig hålla det. Att jag gör ett pepparkakshus som du kan få dekorera. Kan vi åka och köpa färdiga pepparkakshus och göra om den här? Vart gör man där? Jag vet inte. Nej. Kan någon länka vart finns det färdiga pepparkakshus? För det här är fan inte rättvist alltså. Det här är inte kul. Varenda jävla år behöver gå igenom det här. I år trodde jag att jag var på gång. Jag hade ett hus. Nu har jag ingenting längre. Du har längtat som fan. Nu har jag en jävla ruin istället. Nu ser du ut som en jävla alvastra kloster istället. Trösta äter du nu? Kan du ge dig fan på? Mm, så börjar ditt se så jävla fint ut direkt också. Ja, för det sitter ju ihop eller så. Ja, det ser ju ut. Nej, det gör det inte. Ser rakt ut i alla fall. Nej, det gör det inte. Det har ju gått av. Går fan aldrig bra för mig alltså. Aldrig någonsin. Om ni någon gång vill ha ett riktigt hus, be inte mig bygga det då. Tror jag inte de hade gjort ändå. För då kommer ni inte ha något hus. Okej, okay, jag testar bara att sätta på det här. Det kommer ju gå åt helskott då, men... Jag hoppas. Ja, du vill inte ha något hus att dekorera, eller? Du ville ju nyss ha ett hus. Som du kunde dekorera. Ja, men just nu är hatet mot pepparkakshus större än hatet mot kalops med leverköttbitar i. Och då är det jävligt illa, ska jag säga det. Är det så? Ja. Okej. Okay. Jag är nog fan den enda människan i min ålder som inte kan vika pappersflygplan och kasta sig och flyger iväg. Mitt stört gick ju redan innan jag lämnat handen, typ. Det är som ryska flygplan. Ja, men vad skulle det vara nyttigt för då? Ja, jag vet inte, ifall jag någon gång vill vika pappersflygplan och visa folk att jag kan det så hade det ju varit jävligt bra. Men nu är det ju bara för mig att glömma det eftersom jag inte kan det. Mm. Jag kanske jättegärna skulle vilja ha blivit en sån där pappersflygplansvikare. Ja, men du vet, jag kan fan inte göra någonting. Allt som går ut på att dekorera eller pynta eller göra någonting så ser det ju ut som en jävla babian varit här med ögonbindel och gjort allting. Nej, du ska... Fera på din näsa. Du hade redan lite där så jag kan lika gärna fylla i lite. Jättefin! Åh! Det är fin. Du passar jättebra i det där. Pepparkakorna kan fastna på min handled men det kan fan inte sitta ihop. Jag gör som förra året då. Hälla lite här på. Mm. Jag sitter med avundsjuka ögon och tittar mest. Ja, och jag frågar om du vill hjälpa mig kanske? Ja, jag ska när du har lagt på det där. Jag tänker att jag inte ska röra dig innan. Vill du verkligen att jag ens ska hjälpa till? Ja, jag vill att med tanke på hur dålig jag är på saker. Japp. Att be mig bygga det pepparkakshuset är som att be en alkoholist vakta en platta öl när man är iväg. Jag vill inte att du ska hjälpa till att bygga. Jag vill att du ska hjälpa till att dekorera det. Det är väl jättefint tänkt, eller? Nu känner jag att jag har suverat färdigt och är redo att hjälpa till att pynta det här huset. Som vanligt, precis som förra året, så slutar jag alltså med att Jonna får ett helt hus. Och mitt ligger i ruiner, så jag ska hjälpa henne att pynta istället. Och var försiktig då. Ja. Och jag tänkte att det ska se ut som små polissirener kanske. På taket. Mm. Let it snow, let it snow, let it snow. Jag har gjort ett hjärta här bak. Mm, du gjorde jättefint tycker jag. Hjärtat är för dig och mig. För att vi klarade att bygga ihop ett hus. Nästan. Det var nästan där väl ihopbyggt. Ja, men vi vet inte riktigt än hur det går. Jag har i alla fall bestämt att jag vill tävla med mitt hus ändå. Så vill ni rösta på mitt pepparkakshus så hashtaggen är hashtag pepparkaksruinen. För det är ändå liksom... Det är ändå historia det här. Alltså, det är ju ändå en ruin. Det är lite spännande, mystiskt. Man vet inte vad som har hänt riktigt. Vad vill du kalla ditt hus? J.O.J.'s kärlekshus. J.O.J.'s kärlekshus. Mm. Då blir det, vill ni rösta på Jonas hus så blir det hashtag J.J. kärlekshus. Mm. Ja, så in och rösta nu. Vilket hus är bäst? Jag har ju varit lite delaktig i det där i alla fall. Ja, det är därför jag tycker att det är kärlekshus. För att båda gick sönder först och sen tillsammans gjorde vi det här. Jag var inte så jättedelaktig men det är jättesnällt att du räknar in mig i alla fall. Det är klart att du var delaktig, du har ju nästan gjort hela den sidan. Och jag har gjort den här sidan. Mm, precis. Mm. Men nu kommer ni få se, en puss, nej, nu kommer ni få se husen som ni kan rösta på helt enkelt. Mm. Och sen
Vi vill tacka för oss. Ja. Och det är fan svårare än det ser ut att bygga pepparkakshus. Alltså, det är rena jävla challengen. Alltså. Det är typ omöjligt. Den här jävla Anna. Du kan ju ringa mig för jag skulle vilja höra hur fan du bygger ihop de här jävla husen. Kan ju du förklara för mig. För det här är... Fan, vilka fina jävla hus de ska för förpackningen också. Få oss jävla dödliga människor känna sig värdelösa. Jag tyckte att våra hus var finare. Ja, det är det fan. Lätt. Jävla as alltså. Ska få en att känna sig dålig. De bygger årets finaste jävla hus på fodralen. Nej, jag tyckte våra var finare. Tycker du det? Ja. På riktigt? Ja. Vad fin du är. Du är en bra människa. I år nu är jag en bra människa, va? Ja, i år kan, jag har ju sagt i år får du troligen klappar. Men räknar vi tidigare år så... Så blir det inget. Så har det inte varit någonting. Du har ju inte träffat tomten något år. Och du vet ju varför liksom. Du vet ju, tomten har ju till och med ringt till dig och sagt att... Nej, Jonna, du behöver inte skriva en önskelista år. Det är tvärkört. Men vad dum du är. Det var kört redan i februari. Ja, och nu kommer inte du få något för att du sitter och håller på sådär. Jag snackade med tomten senast igår. Ja, ah, ja. Ja, och han har ordnat en Ferrari åt mig. Men jag sa att det blir lite mycket. Så räcker med två par Björn Borg-kalsonger istället, sa jag till honom. Han vill ju alltid envisa sig och hålla på att köpa bilar och skit. Får jag hoppas att du får två Björn Borg-kalsonger. Annars har ju han svikit dig där också. Det kommer jag få garanterat. Jag vet det. Ja, för att jag känner tomten, det är ju inte du. Du har gjort ett hjärta där. Och det är det finaste hjärtat du någonsin har gjort. Ja. På riktigt alltså. Jag har aldrig sett dig göra ett så fint hjärta. Nej, där ser du. Det kan ju. Händer grejer när man inte vet runt härbärg. Runt hörnet. Lundell. Du heter också Lundell. Mm. Eller... Nej, men ja. In och rösta nu så säger vi hej då här nu. Mm. Och sen, nu, glöm inte, stäng inte av nu. För att nu får ni se precis hur de ser ut. Ja. Hashtag pepparkocksruinen. Rösta. Eller på kärlekshuset. Ordel, oj, nu gick det sönder ännu mer. Kolla, ännu mer ruin nu, ännu mer ruin. Men ja, tack så mycket för att ni tittade och vi ses snart i nästa video. Ha det bäst! Hej då! Hej då!